Mikrofonen. Hej och välkommen till mikrofonerna. Detta är ett poddvarp som vi sända Anna kan fråga. Evni är frukt och fjällbröd. Det är allt det kvätt som är framme för tyna och för gäster vi tar. Vi tar oss om spännande vidskifter som du inte hör om ganska så näck för era stände. Men mitt namn är Bo Tyrell. Välkommen. Skånarten Norrlöse ser väl omtökt mellan föringar och mellan utlänningar som har vissa färger. Och det är ganska sälja och i flera vinnuhöppe, men också i öron liknande kan vi säga sammanhänge, alltså till tilltök, varsler och utfärder och annat. Och Birger Enne har ju steg i Fyrsson. Han har först skutna och han har steg 8 för rikssämnen kring Norrlöse. Och nu att när nekvar är han färden i pension. Och Norrlöse har varit till hövus omvälning samståndet kan vi säga. Och den omvälningen är att vara li och kött, har vi skilt. Och skipet var flotta nu, för farven döven så gärna, att han har varit beding. Och det har sett en person, en nudjan person att standa för det. Och det är Frank Julius Jakobsen, som är nog snägg av en showman, kjalt om flesta öll kanske känner han som Söleman, sälja i skrivstov och innanför skrivstov utgör och tekniska utgör. Han är ju nog snägg av en tekniker och sånt då väl vid tälten och fototålen och allt sånt. Men han då sälja väl vid folk att ta sig folk och är rocknen vi att detta här blir rättligt avvärt att söka hur han för att etnast och i arbeten vid Norrlösen. Så vi tar hit Franka Malle och sportan om kvätt som kan vantas nu och syns om sövna och syns om kvätt och han huxar i samband med att Norrlöse kött kommer i gångdatter. Ja. Det var så att ta och ja, till man har varit en tror år sedan, kanske synd mer. Ta är det vimmar vi Birger Enne och ta be han med om att hjälpa sig vi och hemmasöj och booking systemet som där hött och så gör. Och jag har inte gjort akkurat då så är helt här var det stolt av oss. Så jag begynte jag fjäsa vi ett här och blev kom rättliga kött i nöjet här vi driften i Norrlösen och alltså man pjös inte man ska lugga tracka foten och Norrlöse så ver man har lyssnat för älskar över allt så till och båtar och föringar och allt det så är var nog snägg upp ju så läs och hjälpte till vi vi har sälja och så rätt småvon och det är så vissar att ta i så Birger gavst så fick jag ju i processen fick jag veta vad för att hända och skipet skulle sättas till stand och så vidare. Och så ber jag om att släppa vera lika som jag vill inte kalla det i Birgers sted det är en otrolig stor käckvar att fylla. Så det man delar sånt och det är det jag gör. Så det som är meine det är att ett så skip som Norrlöse visst det ska räkast förrättningsmässigt och samstundes vera i god stand och kunna ting så nöjes man att göra det fullt ut. Det vill säga man må ha en person som är gamla där kallar man det utgörarmävren. Han mävren som vara landet och syrde för skipkortet. Och i hessen för en reda så som marsnavföring ombåan och söl och av skip någon alla tøyna. Syrde för att skip är så skönligt som det är uppeborga är. Mhm. Och så må en person vara sjön i isen som rent tekniskt stor att få oss vid skipet och kan halta det vid lojka. Så gör. Och tann idén är lugga som idén att han för det som vi gör nu. Att skipet här verur nu får det akkurat att checka nu det. Till hövsomvalt. Fantastiskt. Spännande. Ja. Och det som anklar nu till att en donnalig med som heter Nikolaj Falk och Hjalmar Dam. Mhm. Tar bara färra att göra skip livet innan. Det vill säga att för att göra ett
ordentligt ves och brus här framme. Därför att göra kotchenar klarar attor. Och därför att göra någon nutja gallo som är mera tugare höskant. Okej. Det var en rättligt omfattande långt och nu omvälling. Ja, det är det. Vi hade faktiskt sett ut kors där vi skulle atter, alltså avbedning atter av påskon och fjör. Och så kom och tar fram och ta för Nikolaj Falk och tar igång på en väg vi gör coacher och tar med en Gudmundur Sjurason Norrbo som är skeppstimbraren. Han får ju hållt vid kjoltskip. Men det visste sig kött att det bara ikke til så at han arbeidet til der funnet forskjelligt svamp og sånt i vinen. Og det bare ikke til å legge diver såret. Legge nytt og diver såret som ikke gjør det. Så det ble avgjort at her skulle bare stekka inntil Gudmundur finnes omvalgt de tingene i eisene. Ja. Så det vant det sin på seg, så alle ville være litt mer å så gå. Men det var atter funnet noen ting som man vurderer at altså, hvis man pjøsser på i alle tøyene, så vet man at så skal man at han har stått at du bråta til han nødja oppatter for å slippe å gjøre omvældelsene litt. Så heller enn at gjøre halva løsner, så har Gudmundur finnes løyver fra eieren til at gjøre tingene i ordentlig. Ja. Og det har han sannelig eisen gjørst. Ja, så det är en ordentlig omfattande omvälvning och steg på ut år nästan och nu färdigt under den södna parten eller den parten som kan göras med hon flyter som man ser är sjön alltså. Ja, det är lugnt som för att vi gör det lite alltså för att här skulle kunna arbeta i fri så här var det bara boja efter att Gudmundur var livor så tar hon för ju hållt vi så ut. Och ja, jeg hukte kalenderen og det 355 steger siden hun i Vatankjøl senest. Så det mer enn et år. Ja, så hun ordentlig vært til behandling, altså. Ja, det var en man kallar en høvesomvæling. Det vill säga att skipet var synd en upplevelse, alltså så jag brödningarna och kvärt det var öle 100 år men kvärt är det som man lägger mest till främst till också du och stammen kommer månaden med kvärt kommer folk att lägga mest till helt då. Först. Ja, alltså de som är gå vid segelskip och gå vid Norrlöse. De kommer nog att lägga mest till sådana fina detaljer som är i samband med omväldelsen som Gudmundur har gjort. Alltså, han har gjort tingene i lyser annerledes. Pynta om noen ting. Gjort noen ting mer lojka. Åren var noen ting som var gjort på imisk tidspunkt. Og det luktes det ikke akkurat og så videre. Men salen i Norrløsen, altså det Norrløsen som vi minnes fra Arnda for arbeiting, det faktisk det skipet som kommer atter. Det små detaljer. Med en annan, bara för att nämna ett, så har Gudmundur gloppa lunnisne sin upp fra med nekra. Okej. Så jag tar det så kommer ett bråd in av skipet, så renner det av alla vägen. Istället för att det bara ska ut och köknen halvöppen. Och så han hacka duschje att han förstår som man ständigt bättre och ser och på styrelse och så vidare. Så det är såna detaljer som en badakönner ser på vägen heter läckrare, heter flottare och så vidare. Men då det kommer till konstruktion, alltså utskönt av Norrlösen, så kommer man inte att sucha några mån. Man kommer att följa en mån. Ja. Särskilt att man är passagerare ombord så är ting gjort som är fyra att göra komforten större till passagerarna. Och det gånger akkurat som inte på kompromiss. Alltså vi har haft en tommelfingerregel att hvis det inte ser ut som du görs till 1945 så ska man inte skjuta det. Så att nere under så kommer man att märka till att inne i luften är öliga god. Det är ett professionellt utluftingsanlägg som hittar lufterna och sörjer för att få friska luft in alla dögna. Och här lagt utsikring ner i kölen så är det att skipet rensar, alltså alla lukter, eventuella lukter från kölen kommer slett inte upp i skipet. Och här är inte olja, här är inte oljeledninger eller något annat från motorn som är i kölen här som passagerarna är. Vi tar en syskruva av grånen i skipet nu
för jag vet om särskilt att jag kommer från kaj och så det. Ja, akkurat. Men eisne för trykten att har vi nu attla vi dock vara mer aktiva runt i förrjun så man så är det bättre. ja, så är det gott att skiparen kan halta skip någon här som man vill leva då och inte för under vintern någon allt då. Och tann skruvan är hydraulisk för att vi skulle kunna driva den kontinuerligt. Som är elektrisk så är det inte orska kostmarna löt då. Okej. Och tannhydrauliken han går simpelthen ut och botten av skipen och fram vid kölen och till skruvarna bara för inte ha oljeledningar under passagerarparten. Ja. Du visste nu kommer en liten ledtjå så kommer det att lukta. Så det är komfortmässiga. Kotjenar, madrassenar, kotjenon, väs här framme och det är näga någon konstverk. Så det ska alltså se ut som 1945 eller så där så är det ja. Men det ska vara hög komfort samtidigt. Ja. Alltså skipet lojt sig själv och se att det inte kämpligt så kan man säga att minus oljelukt minus allt tingen tunga luft ganska som att och så vidare. Så har man mer kontroll över hitan och kontroll över luften inne och väs här framme till inte just bara till showmen det vill just så att det rockar vi har länge kö framför jag pröva det. Ja. Det vill näck insatser gör att göra det ordentligt. Så det är jag tycker att de som kommer ombord det kommer mest att det är fruktligt och det är läckert att vara ner under och det är nostligt och så gör och tantenastan vi kunde vara ombord hon blev så här efter alltså vi för att lägga oss mer efter att göra hon alligar dövrar ganska och jag kom fram till fontaröl och vi är alltså som skip kan brukas med att ligga vid kaj till nämligen. Det blir mer alls inte det var större möjlighet att skip någon av alltså chatikon som har skip av bjöda fram i muskoncernen upp alltså konferenser och sånt alltså. Ta värda. Att vi är akkurat som privilegierade vi att allt som vi gör här kan man lägga en faktor att träd som heter att vi kunde färra till Strox. Alltså du kan halta nämndarfont och vi lägger vi kaj och så är väckre dortar väver så kan ju inte bara damla ut efter Argeland någon ett långstande med en fontren ner. Akkurat. Och vi då var inte just neck vi att vi skulle vara att vi skulle ha fiskegrejer ombord till dem lujn och nej orsaka snöre. Ja. Akkurat som gamla det så vi kunde bruka tätla sintra och ta i för äldre båt ner ute och fiska så kan man lägga som säga om nu kunde lära fiska akkurat som det gör det gamla det. Akkurat. Att det är ordentligt spännande så. Här är det också något servo i så här är så möjligheten är fantastiskt här och så ja utländiga så det är ganska främsta malböcker gengi ut från men det är väl så erfarenheter är ganska östnu ahvar och jag brukar det till på så till som du nämner här alltså sällskap och fonter vi mera men kanske utför och så vidare just nu. Eller hur är det östnu en viss hotellfunktion ut det liksom. Kan man even åt det här? Ja, alltså är så det så att det är rätt att man huxar ofta om Norrlöse som alltså är huxar om Norrlöse som först och främst skipet som bygger änne. Och han ser fantastiska arbete för förjun alltså för turismen i han ju sett ett kämpe fotavtryck. Men det är akkurat som synter orättvist att kalla det för turism. Eller jag kanske mun och munne så är det akkurat som turism att ha blivit till frammanfolk som kommer utifrån. Men mitt intryck är att Norrlös häver faktiskt alla tyna vi är näga som folk brukt då i samband med nu skulle vi dock utflukt eller firmaturer, jolafrokoster och annat. Här är vi bygger liv från vi nekvastanne. Och jag hade hvis man driver en ring runt om allt så är det bara att man är inte ver så grammar att reklamera och lysa allt och kanske i text och mynton och annat att det vill orda sli och jöknen. Det är för att röjna gera till ordentliga höcka det ut i gråt för bäg för föringen och för turisten och detta är ett skip som kan brukas till allt möjligt. Och vi är ju här och vi vill gärna. Och för jag svär det ordentligt så vill jag säga att det är faktiskt minst lika intresserad av att finna det och hur jag ska geva föringen näka. Jag har lyckats med system som jag arbetar efter här i sidan att en turister han är glad att vi kommer upp på tro eller fyra och skala inne.
Han finns ju friska luft, han är väl ombord en spännande skip, han har sett nötsötna från berget från väster och östersöjne och han har sett borna och han är mättad av till att det är så nytt och så spännande. Men det är öjligt riktigt att finna en föring som du kan imponera via cyklarna ut av borna. Det ska mera till. Ja, det ska mera till och tog det upplevelse ombord som är liknande till föringarna. Det är att du kan bruka skipet till att ha det gott och honarligt. Och vara i en miljö som föringar älskar att vara i. Nämligen att ha en skipet och friska luft och allt det. Och ta så det är sagt, så är det ju fantastiskt att har man ju funnit en lösning som kan göra föringar glädje. Så är synergieffekten ekvisligt att det kommer till turisterna. Ja, det föringen själv vill gärna så vill jag vita östen, ja. Ja, och kan du göra en föring nökta med en tur så kan du vara helt säker på att turisterna är vara nökt. Ja, det är och ta hur du lite nivå i helt upp och ja, det är östen det, nämligen och så fast du östen föringen är blivit en form för ambassadörer eller evangelister så tar för göra rej på med det alla ställen, ja. Ja, och därför lära och några ting, alltså hur gör man turen intressant utan att doa upp på natturna runt om skipet och doa på luntar som flickva och allt annat, men hur gör man själv upplevelse ombord till något särskilt. Och till det kunde jag ödla glädje och lägger vi dock en öjlande gvätt. Så här blir möjligt att hålla funter att sitta här och såna faciliteter och så finns det göra goda mat och allt det där och färdas med lodgarna hvis det ska vara cykelmitten forskjellige steder och hur vi internet och så det har det sikt ombord också. Ja, vi kommer ha ta vi skiparen som trustar tankknappen alltså ta vi upp till skiparen alltså vi har diskuterat den för man kan se att det hör sig inte till en segelskip. Nej, det är det också. Men rent praktiskt så just du ju till folk få en fruktlig udräslo till visst du är ute till hus och ta slär iver och där dyr taxarna. Ja, akkurat. Och det vill jag sända mynter av skipen och så är det nog smart att få en internetlösning. Och Nema var ju öjla, det var ju öjla blodjuvekt då vi pratade ut där senast, så det ska nog bliva till och gott här. Men hivvägen så kör han det att reklamera via skip över internet och så vidare. Det kan eisen vara en firmonetajt att dreja sig om långa turer och utlejning och annat sort. Och vi tar eisen ho att fyra gånger på vi kommer att göra mer via strömmar från turen och göra ting, men stadigväck vi respekt för dem som är ombord att de skulle ju inte vara statister så också. Nej. Det drejer sig om. Det drejer sig om gästerna. Ja. Och jag säger gäster och inte passagerar till att Birger har omgående haft passagerar. Han har alltid bara haft gäster. Ja, akkurat, ja. Ja, men han är ju alltså han är en sån han är verkligen en person och han tog bluskap alltså och näkar. Ja, det kommer så naturligt från någon att det är det som jag hör mest om från folk. Utlänningon att de ser att det kommer så överraskande att den här showmaren som ska styra skipet och allt att han har så goda tid då in och är så omfavnande och blöjor. Det är van vid att det är någon som ständer vid pokerfjäs och kvitten uniform och stär framför sig och inte kontakt vid passagerarna. Så det är ett punkt, absolut ett punkt. För han har varit vid först eller vad är avtalen här? Nej, vi har ju snackat avtal och alltså Birger är alltid välkommen och bara norrlös. Det är så till självsagt, men det var några nutje skipare som kommer att cykla så sett när det har tog och så kommer skifta så det är fler än en som känner till skipet och känner till rakstren och då brukar skipet. Och vi kommer att göra nekvi att sätta oss in och att cykla vid seglon. Akkurat. Vi får nog segl nu alltså är det nästa som du får oss vid segl för? Nej, det synes att vara självsamt att finna folk som ordentliga doa. Jag vet att göra. Det ska ju samstundes vara folk som har certifikaten i ordan till att vara skipare vi motorer som man säger. Ja, och vi färra folk. Vi färra folk, ja. Så men vi tar Jens Morsan Rasmussen till dömes. Han är lärare till dagligt och han tog öle väl vi. Han har en segelbåt själv. Akkurat. Och så kommer vi nog att ta konkurrent danskar upp som är vänner av cyklar. Ja, du nämnde i första att Norrlös är en slopp. Ja.
Men strängt tidligt så äter hon en skonnars nu. Okej, ja. det Och var det här från nu, ja. Nej, det det var Arne, ja, det var ta i Tröntor Persson och i Forsen hon tar sett Norrlös just stand och inte om. Mhm. Fra en fiskeskip. Ta var hon det kallade det för att vara rigga, alltså kvar för seglon hever. Då har hon en slupprigg. Det är en stor master och så en mindre master är atre som mest tjänar till ändamål att hålla skipen uppe i vintern. Men Tröntor han är så en teckning nu som vi tar finns löv avrita från när man ser hur sen över Lucas som huxa skipet. Och då är det Lucas som att skådna seglen är så det är öliga väkost. Men det är samstunds öliga praktiskt så att skådna segl det kan cyklas så som Norrlös över segl. Så kan hon cyklas av 2 månader. Och det är ju en stor firma för så segelskip att det ska inte nägg till att cyklarna lättare att få oss. Man skulle tro det var motsatt. Det är nägg fler segel har vi att göra men det är och hon är faktiskt hon är mer som en sån racerbil och hon har fler mastrar till framdrift. Hon har två båda mastrarna till framdrift. Mhm. Så att Ta det cykla så hur är så tanken eller hur ser det vara nu? Brukar det seglen nägg för det lite? ja, så Birger dotte ju väl att cykla vid seglon, så han brukte seglon då han i bruk för dem till att han helt att de gjorde några grammon eller några nytt och det är så absolut och Lucas som sett ut det korset och kunde vi köra seglon upp så skulle det upp tror jag att det är isne eller verkort att söka skipet och så är det isne jag vill säga att if I gasar håll kvar affär man prövar att cykla vid en skip som blev drivet fram av vinden. Ja, det är väl en annan känsla så det är ju helt speciellt alltså. Det är helt särskilt alltså. Det är en särskild förnemmelse kanske för mig. Mm. Ja, det är ett annat det känns så naturligt, det känns så rätt. Att cykla vid segl. Organiskt som man säger. Ja. Och det är idén alltså vi har skift motorn ut till en nutchan och som jag säger en så renan och goda motor som vi kunde finna. Men det är inte att att cykla vid motorn för som så för det. Alltså det är en av de första grunderna till att vi snackar om att skifta motor. Det är inte att vi skulle ha en 100% pålitlig motor så vi kunde släcka den. Och vita att vi kunde starta natter. Akkurat. Så tror jag det är viktigt att det är en tipptopp motor och vi skulle mer och mer till att vi släcka motoren och bruka seglen. Vi har eisen just öliga nägg på sjur att skipen ut att det kommer ratter så då snackar vi om bröjtingar men här är en bröjting och det är att jag har inte sett såna går lådövar och förbättringar med löv alltså det att jag spekulerar på om man för över höra att det skipet är igång. Det att här är just nägg på sjur tog. Okej. Jag ser för att utstötsröjkor och larmor och allt det är minimera. Mhm. Som inte har maskinerna och sånt. Vi sånar på vi sånar alltså. Man kommer nog höra Ja, men det gör inte man har det trä ger sig inte så. Nej. Det är ju bara hunalt. Ja. Men fantastiskt. Kvärt men att rätt vi Norrlös nu. Här må vara nog så länge historiker alltså och kan se synd från här vad är det som har hänt där alltså först var det fiskeskip. Kvar kom det från upprunaliga. Ja, alltså upprunaliga blev det byggt alltså 1934 blev kölaren sträckt. Okej. Och det var nog stolta Leif Lodal han fann det tog att Tröntor fötter i Förfjörd. Så han har ju kämpat vi att kölaren så Tröntor var eisensträckt. Samstundes. Ja. Men ta blev skipet ju byggt det var liot 15 maj 1945. Det vill säga att han där inte krutcha ända i. Det fick med det första ägaren skipet. Ja. Så att han lyckades inte vara vid till tar aktiviteterna som var under grunden som ju gav nekva goda pengar. Ja, men det var ja, men det var god symbolik att komma och liksom nu så var det ja, nu är det friare tog. Ja, akkurat. Så ta fick han skip och det blev så fiskeskip och har haft imskar ägare jag tojna fram till. Vad var det första ägaren var det i förrän? Ja, det har alltid varit för. Det har byggt till föringar alltså. Ja, det har byggt av Kerstin Moore. Ja. Så att det är skip nummer 2 som är byggt i förrän. Ja. Och vi är ensamma eller efter nu. Ja, lugga mycket men det är sövligt och särskilt för föringar. Ja. Och så skipet var byggt började bygga det i 34.
Og det var livet i 45, altså 15. mai 1945, samma dag som krutja enda i. Ta blev skipet avleveret til første eieren. Og så var det fiskeskip, og her var sånn, det imskjer eier, det var vært Kotlafyrre, det var vært Klaksvøk og vent, det var ikke KG på et tidspunkt. 346 minnes er rett. Og ta i så skipet vi hei tant vel og virkelig, og jeg hadde gått nødt 30 år. Ta var det så at Trøntor Petersson kom fram og atta her, til la her under Skaiva pakkelset. Okay. Og der leita vi etter en skipet og alle fer ut i verden og sykla vi. Og han tjekk av eieren og spurte om han ikke kom til å kjøpe skipet fra han. Og nei, han var så trekker, han helt at han hei bare at det her geng og puttla vi og så gjør så godt der. Ikke, nei, jeg skal hukse om det og du kjenner. Og Trøntor, han rønte jeg litt fram vi men så tar jeg med avren og jeg graderer at han nå kommer soneren vi en konflotte og sier at pappa sier til at du skulle eie skipet hvis du betalte for han og alt. Og til gjør han så sånn til feien. Og så startet jeg til eventyr vi har sett han i stand, som var vært fra Trujefors til Nudjefors. Ok. Jeg var en nekve gode menn, altså listen han teler faktisk alle forretningsmenn og håndverskere nesten i havnene. Ja. Som har hjulpet til og på forskjellige måter, enten fysisk eller vid penken. Så i 1994 så skipet så liot, og ta så alltid lukka som kom på plass. Her var jo futching, og her var pastabrøv og pastafella og så gjøre. Så endte vi at skipet fer i turistvinno, og tar køyra så fram til i fjør, kan man si. Ta i Birkjøkavs, la dem si det så leis. Ta hevet av kost kontinuerligt. Vi byrger som skipare, og vi som konsepten noen her som byrger over haft. Men nu har så eierne valgt at nu skulle skipet settes i standatter, og nu skifter vi det litt sin gir. Byrger given, og så setter vi lukka som den her planen i versk, for lukka som byrger vujere på det som byrger utgjørst. Og det disse tru beinene som absolutt ikke må fære for seg. Akkurat. Og det først og fremst det som går i sjåmannskapere, at folk føler seg trygg, og det blir skilt forsvarlig og godt. Og så det en sånn her særlig maten å være blodgjør på. Man blodgjør på den føreska maten. Akkurat. Hva vil det si? Ja, altså, några amerikaner som jeg skal tossa vi nu, her har vi lykkes lagt opp til, jeg har sagt her at de kunne ikke forvanta kvitar uniformer og drinks vid sukker av kanten, men vilja de ha drinks vid sukker av kanten, så ber det til, men kvitar uniformer utlukkar. Det lykkes med her grensan gonger, at vi vilja gjerne være blodjer, vi vilja gjerne gjøre folk glede, men ta verer på okkara mat. Det var på den måten at som byrger gjør det da. Vi ring for skipet, og vi ring for seg selv. No? Han har jo nekker kjente retter han gjør det, ikke minst den der fiskasupan. Hun kan skal fortsette. Ja, vi færre hava den fiskasupan, og vi færre hava imisk kjeljadjår og alt godt fra havet, det har sagt. Men på samma måte, så så det tar man leia skipet, så kan man ikke bli tvangsforover vid nøkron, så tar det kunden som bestemmer. Ja. Men tar vi ikke den selv, så blir det sjokket. Ja, men fantastisk. Dette var veldig spennende. Man ønsker at jeg kunne gå etnovisen her, Briksemnen og Norrløsen. Takk for det. Så at, og når sier du råkner vi kommet i gang? Ja, nå skal jeg ikke stressa Nikolai og Tjolmar, men vi har sett en fastande til 1. april. Da skulle vi komme atter under Bridgebakka her, som vi har litt. Akkurat. Ja. Hvordan var turer ble det så gjøre på en sesong? Ja, det ilt å si at vi har, altså, det programmet som byrger over silt fast. Det några turer som byrjar i juni. Og ta det så här konsertturarna, grottoturarna till 2 veckor. Ja. Och så det sen turen Estronalsøyna.
Han öjla populär. Han är så eisen virt tvär från vikna. Så det var kvar såna schemalagda turer östen. Ja, nu skrejen så och så det bygger har ju eisen silt vi förra fallet för skon utländska förra fallet som har leja skipet till sälja turer som så det är samma princip och nu vi har lagt det så att torsdag, migdag och hösta. Ta röna vi det här var fasta turer så vi det är ett pålitligt vad ska man säga underhåll nu i Våxbottne. Att vi är ju här och vi cyklar så turerna som folk sälja turisterna som vi det av nå. Hessen turen då. Akkurat. Så vi vukar vi så måste cykla vi ut i Kolter av Vichan och ut i häst och nössiar och så vidare. Men hinna det när ta människan att göra avtaler alltså om charter. Och det vill säga att till dömes i sommar vis corona inte får börja då så vara några turer här i ett utländskt fälla kommer vi passagerarna och så kommer det att bygga ombord skip någon och cykla runt i färjan och gänga turer naturen och så vidare. Okej. Det är akkurat som åkare huvudprodukt framöver. Det är att göra så här turerna. Det som komma är det från alla världen eller från är det folk alla stan från eller är det sälja något bestämt geografiskt område som här det mest populärt eller vad ska det betyda? Nej, nu ska jag inte göra mig för klockan på det än, men alltså det som är arbete vi själva, alltså vi Norrlösnon, det är att göra packaturer, alltså här folk kommer till varje 4 cyklar vi Norrlösnon och just ombord. Och ta det faktiskt inte några avmarsking för hur det kan vara. Det är ju feralö som kommer som gör en avtal med att bruka skipet. Och det kan lukas gott vara amerikaner som skandinaver. Men det som vi gör och i sommar verur att det var en gammal avtala som var gjort vid ett Islandsfälla som heter Amarok. Och de är ju specialister i utfärden här. Det är två guider som har en bulk av folk vissar och så upplever de några samman. Och guiderna tar sig av folk trykten och allt det är läge. Men så gänga de i naturen och upplever ting i naturen. Och det är öjla det kallar det för off the beaten track. Okay. Det damer inte bussar, det damer inte hotellvärelser. Nej, okej. Ska helst. Ja. Och det vill jag gärna sova bara Norrlösning, men annars vanligtvis så det ofta i tält och så för att det ska vara naturupplevelser. Och det är ju öjla för älskar i färjan och vill jag gärna göra vissa turerna i färjan. Så i år har vi lyckats som give time of forrat på den längre turerna. Inte vi sucha vi får Inte vi såg hur nekv skulle bruka okon, så halta vi lukka som sinter atter, men meningen är att göra turer som till dømes en 4 dags tur. Och vi arbetar hardt vid att göra program som kan tilläggas etter vekkren og løgjenten, så vi ikke nødvendigvis herja bant i ødnene, men for ganske øvet han ved for at få best mulig vever og så videre. Men vi er jo konjugerer til det aller meste nå, og vi har et skip som tipptopp stande, og som hever, jeg vil si at kurser 12 personer et ideal. Ta det perfekta omstøver, og ja, det teker 14, det 14 kurser lugar nå. Det har det heller ikke ringt. Men fer du på 14 så har vi ikke kurserkapasitet og annet, og så ta alle vidt at det har et tal som er 24, till långre turer till att ta kunde öll hona så här sätta sig ner under och det som vara av skip någon 800 blue för trångt. Ja. Och så här har vi live till hålltrus passagerare rätt i live någon men ta välja vi att tälja 5 plats från till manskap. Imskuslä. 45 folk på Norrlösen och det finaste slavis man ska från Adelbe och ändå hon allt av vännen. Ja. Men det är uisonäck för en långre tur. Okay. Man får ju husast ombord på samma måte. Det är bara ett vis. Ja. Och kurs understryka. Ja. Så ta halta vi själva, alltså själva vissa en balkur stor så vill jag gärna kunna gänga dem någon möte. Så tog jag ju det där löve på Holtrus. Ja. Men tar vi utveckla turer och tar vi utveckla turer i fjörden och andra ting så huxar vi det eller näck i 25 högtal och 8 locktal. Det här är mittlen vid halta skip i ägna sig bäst.
Hur når de fram till pakkaturerna? Alltså är det en sån operatör, alltså en sån touroperatör själv eller hektar det till på cha Smireline eller cha entreprenören eller hur fungerar såna här? Ja, alltså vi då självständiga. Men vi vill ju öliga gärna samstarva. Och det vill säga att vi är öliga glada för att gänga in i samstarv i andra som en part av. Jag tar så inte vi till dömes nax och RIP 2 brukar vi till dömes till grottekonserterna. Ja. Så vi vill ju eisne gärna vara vi till att vi kunde bruka som ett ganska ett stopppunkt så en köttgängande spydbad som så ganska lägger att norrlös nu för att släppa av en löt och få några läckra malt och så cykla det vidare och så vidare. Så vi är vi på allt och det är ongan så stottligt som hvis vi kunde vara fler operatörer som brukar som ger en fällas upplevelse till folk. Det blir stottligare. Och vi kommer eisne att rätta händerna ut allt och tar vi färre land. Att jag vill helt göra en tur här vi cykla till ett städ och färre en tur land och så cykla hem åter. Än att bära cykla. Tror jag att det är kött som har det så gott att vara så lunch på den skipet. Så att det är stottligt att blanda upplevelser och göra det till en utfärd istället för bara en cykeltur. Vill det så till dömes kunna vara till att vi fär utland en liten odds och så land här en lite och så städer? Absolut. Absolut. Vi har ju en konkret uppgave som är gott döme. Det är en brittleip. Här de vill de ut att cykla. Och det är fullt. Och de fyller simpelthen och inte det inte kan vara mer ombord. Så det är det sig 45 falskene. Och då har vi nokta för det vill de ha mat och sånt ombord. Men då har vi sagt ja men det blir till att göra det gott. Det blir ju för så kan man stanna vid kursen matpacka och rota. Så då har vi just det samstarv vi tej ut i Nölse. Så är att det blir till mer ett event. Vi färra cykla vid dem. Och så lägger vi det där Nölse och här är så klart vi borhalt och hona och akkurat. Och så tar vi kaffe och konjak och vet launa rätt. Så det blir mer ett sammanhängande tilltag och jag har alltid själv att kvaliteten blir upp. Det blir nästa stottligare. Att göra sån ting. Ja, men det var ordentligt spännande och tack för att du takst tog till det här så samrövna Frank. Ja, men du är välkommen. Hetta var så tar vi tatt og i mikrofonen av Hesson sinne. Vånande finket ditt neggborsur. Takk for at ditt lufta av. Vi vil etter om 14.